uppgift 18, rita kurvan y är lika med x upphöjt till 3 plus 1,5 x upphöjt till 2 plus 1 är lika med, och bestäm med derivata kurvans lutning då är lika med x är lika med negativ 2 och extrempunkternas koordinater. Jag vet inte varför finns det där. Okej. Okay. Ja. Ska vi titta. Vi gör uppgifterna utan att titta på grafen. Sen visar jag i slutet hur grafen ser ut. Och då tar vi den här. I prim så har vi 3x upphöjt till 2. Och därmed 2 multiplicerar med 1,5 där så har vi 3x. Så har vi det. Vi skulle ha, vad är lutning när x är lika med negativ 2? Det var det. Så har vi k är lika med i prim egentligen. Så har vi 3 multiplicerar med negativ 2 i kvadrat. Och därmed 3 multiplicerar med negativ 2. Så har vi 3 multiplicerar med 4. Det har vi 12. Så tar vi 6. Så k är 6. Så lutningen är 6. Okej. Okay. Där är A. Där är A. B. Vad säger den? Extrempunkternas koordinater. Så vi har två sätt att göra. Olika sätt. Vi kan ta ibis är lika med 3x upphöjt till 2 och därmed, nej, ibis. Vi tittar på den här då. Så har vi 6x och därmed 3. Och då tittar vi på i prim först som är lika med 0. Därför det är extrempunkterna. Så 3x upphöjt till 2 och därmed 3x är lika med 0. Så har vi 3x. Så har vi x och därmed 1 är lika med 0. Alltså faktorisera. Det finns 3x där. Det finns 3x där. Då har vi x sub 1 är lika med 0. Och den andra är x sub 2 är lika med negativ 1. Som ni ser här. Om man flyttar positiv 1 på andra sidan. Eller subtraherar båda led med 1. Okej, då är vi klara där. Då kan vi använda vår bis nu. Så i vis är 0. Så är vi att vi har 0 plus 0 plus 1. Nej, i bis är det. Förlåt. Det var jättetråkigt. 6 multiplicerar med 0 och därmed 3. Då är det större än 0. Större än 0 betyder från liten. Alltså från negativ till positiv. Så har vi minimi där. Så jag kan tänka att minimipunkt har koordinat 0 och någonting då för i senare. Så har vi i bis negativ 1 så har vi 6 multiplicerar med negativ 1 och därmed 3. Och det här är mindre än 0 så har vi maximipunkt. Så har vi negativ 1 och någonting där. Okej, vad händer nu då? Om ni kan inte förstå fortfarande andra derivatan menade jag. Då kan ni göra derivatans tabell som vi har gjort många gånger innan. Så har ni x där. Och jag tar en annan penna. Och jag tar grön. X och sen har vi i prim. Så har vi negativ 1 och 0. För negativ 1 till exempel. F i bis av negativ 2 till exempel. Så kan vi titta den här igen. Så har vi, vad blir det? 3 multiplicerar med negativ 2 i kvadrat. Och därmed 3 multiplicerar med negativ 2. Så ser vi att den här. Den här är positiv 12 och det här är negativ 6. Så har vi positiv och det här är 0. Till exempel vi provar i bis i prim av negativ 0,5.
Så har vi 3 multiplicerat med negativ 0,5. I kvadrat är därmed 3 multiplicerat med negativ 0,5. Den här är större än 0. Den här blir 0,25. Så 3 multiplicerat med 0,25. Och sen har vi minus 3 multiplicerat med 0,5 där, 1,5 där. Och det här är större än den. En fjärdedel av 3 är 0,75. Så det är mindre än 0. Så har vi minus där. Så. Och i prim av till exempel vi testar med 1 då. Så har vi 3 multiplicerat med 1 upphöjt till 2. Och därmed 3 multiplicerat med 1. Det här är större än 0. Det är plus igen. Det är 0. Så det ser ut så här. Så i negativ 1. I negativ 1 där så har vi max. Och i 0 har vi min. Okej. Okay. Nu ska vi leta efter i värdena. Så i av 0 till exempel. Så har vi. Vi använder dessa nu. Så det är 0 plus 0. Så har vi 1. Så har vi 1 där. I av negativ 1. Så har vi. Negativ 1 upphöjt till 3, så 3 är där med 1,5 multiplicerat med negativ 1 upphöjt till 2, är där med 1. Så det här är negativ 1, är där med 1,5, är där med 1. Den här är 0, så är vi 1,5. Så, där är koordinatredan 0 och 1 och vi ska titta med miniräknare. Här är grafen skulle se ut. Så. Där också. Okej. Så G-solve. F5. F6. Och sen. Nej. Förlåt. F5. Går jag. Exit. F5 först. Och sen max ska det vara. F2. Där är det. Alltså 1,5. Och sen F5 igen. Min. Så har jag 1 där. När 0 och 1. Så.